Då ska vi se hur det går för Marcus Noterius. Han är uppe i Östersund och har Jerry Alin med sig där. Och Jerry är den som kan åka skidor. Nu ska de tävla, tror jag. Ja, Marcus har potential. Det har han. Hur går det? Ja, tack ska ni ha. Vad snälla ni är. Som sagt, nu har ju Jerry Alin här lärt mig alla knep. Så jag känner mig redo nu att ta mig an utmaningen här, Jerry. Och spöa dig på ett lopp här. Ja. Ja, det gör det. Jag förstår det. Det är inte så mycket publik, men de vet väl att du går på tv, det är därför. Men det är en sak jag inte har berättat för dig. Du ska få åka med en stav. Får jag en av stavarna? Jajamän, nu ska det vara lite utmaning. Ja, då slänger vi bort staven där. Klara, färdiga, kör! Ja, jag hänger med hyfsat ändå. Inte så långt efter, men jag tar på stjärnan här. Här är det bra, härligt. Oj, jag ska stanna också. Oh, hörru du. Ja, det var... Hur kändes det där? Jag fick ju vänster arm, jag trodde höger. Vad hade du för taktik med en stav? Ja, det var ju... Det var jävligt bara hålla frekvens. Ja. Hög frekvens och få tryck i stavtagen. Men jag var inte så långt efter. Nej, det var bra alltså. Ja. Men det ska vara jobbigt att köra 9 mil. Vi får köra en utmaning på Vasan. Det är ingenting för dig i Vasaloppet här eller? Nej, jag tror det är ganska dum i det. Nej, jag måste säga, jag är nöjd med loppet. Nej, det var nära alltså. Men det är dina tips kanske som har gjort det här att jag hängde med hyfsat. Ja, det här var ju dåligt tips från dig däremot. Hörru du, om vi ska sammanfatta. Vad ska man tänka på som motionär nu då? Om man vill börja åka längdskidor eller precis har börjat? Ja, men jag tycker som jag sa förut, liksom tar ut. Kör ni fredagsmys så kan ni köra lördagsmys. Tar ut på skidorna. Alltså köp några billiga varianter i starten och så börjar ni lära er åka. Och gör det enkelt. Var tidseffektiv. Kör nära hus eller liksom slippa med transporter och saker som tar tid då. Ja. Och vad har du för tips till mig då? Du har ju sett mig åka nu. Vad har du för tips? Ja, men har jag potential? Du var ju klart mycket bättre den här gången än förra tagningen. Så att vad trevligt. Det kommer framåt. Ja. Nej, men det gäller att få tryck i stavarna i backen och tryck i skidorna egentligen. Ja. Det är det som, men man får ju börja väldigt, väldigt försiktigt och bara i princip gå på skidorna och sen kan man lägga på lite mer. Lite lagom. Ja, inte börja för hårt. Lagom är bäst. Bra. Nej, men då tackar vi väl. Vi kör väl bort en bit här då. Ut i skogen tänkte jag. Så vi får köra de här tunga backarna här bort sen tänkte jag. Ja, men absolut. Kan du? Tack så mycket. Tackar. Vi hörs. Jag spöar mig bort här nu tror jag. Först till backen där. Du har ju det.